Ja, ni såg att det var kalas snart va? 25 april. Det är ju jättesnart. Och jag tänkte, om jag städar min husvagn så kan väl du städa ditt garage. Och så tar du och fyller en hel kärra full. Och så syns vi uppe på Strandmossen. Och ta med barna. För jag är ju där med min gitarr. Så vi kan ju sjunga och busa. Och så tror jag det händer massa saker här. Det är några utställare där. Man kanske får lära sig backa på ett bra sätt. Och ja, vem vet, det kan ju bli ett godisregn också. Ja, jag ska dit i alla fall. Städa är det som gäller. Vi syns. Vi syns väl på Strandmossen då, den 25, kom ni ihåg? Det var jobbigt att städa.